Hej igen, My Blomqvist Olsberg. Jag står utanför mitt sångtält här på drop-in bröllopet på Skansen. Och bakom mig har jag två nygifta. Ja, vem står jag med? Det är Viola, heter jag. Ja. Och jag heter Östen. Östen? Ja. Och när träffades ni då? Vi träffades då i Älmsta, midsommarafton 1972. 1972? Ja. Det var ju innan jag föddes. Ja. Och sen, vad hände sen då? Vi förlovade oss den 23/12 samma år. Och sen skulle vi gifta oss året därpå. Men det har blivit fördröjningar. Sådär en 40 år. Ja. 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 Men då tog du tillfället i akt. Ja. Jag gjorde ju det. Det var ju skottår i år så jag fria. Och jag har ju artros i knäna så jag fastnade mellan byrån och sängen. Men han hjälpte mig upp och sa ja i alla fall. Så att det var ju bra. Ja, men det är ju fantastiskt. Vad underbart. Jag önskar er stor lycka. För det hoppas att det blir 40 år till. Minst, ja, eller hur? Ja. Och snart så ska vi då ha en liten stund här tillsammans där jag ska få sjunga för er och ni ska få mysa. Ja. Så 40 år, då kan man faktiskt också slå till här på Skansen. Ha det gott så länge. Hejdå!